Nej, jag gick in och kämpa. Nej, men helt ärligt, man går och pissar och så förlorar man. Nej, vi tog ju fan en hibben, skämtar du? Vem lämnar oss? Ja, det fattar man, det hade jag gjort också. Åh, vilken jävla skön remix på Undressed den här. Mm. Asså. Nej, jag hinner inte. Kom igen. Det blev en kill bara, en kill. Åh, kom igen, kom igen. Ja! Like a bruski. Åh nej. Typ spelet frös. Ja, det är skönt. Det var den här killen på trash där som gjorde så att vi gick... Ignite den där! The ignite was real! Well played, well played. Quadra, penta! Vad mer vill man ha liksom?